på 225 grader. För där? Koka makaroner. Klart. Jag sätter sås i äggen. Äkta sås och spiller. Bara räkna in i äggen. Men du kan hälla i allt. Okej. Hälla i bara allt. Så. Och nu salt. Så. Och ost. Du kan hälla i. Nej, Filip. Filip, jag gör. Så. Sen mjölk. La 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 la. Min visp står inte plats, Lifia. Får jag vispa nu? Ja. Åh, det gör jättebra, Lifia. Nu ska vi smörja formen. Okej. Min visp står inte plats. Du kan steka korven. Okej, vänta. Får jag smaka en korv? När den är frusen? Ja. Ja, smakar du? Smak. God, fast den går inte så god. Korvar. Jag ser inte att du tappar den i något fall. Ja, det här är vegetarisk korv. Allting är klart. Man brukar kolla hur bruna de är och så. Som när man bakar bullar. Där. Min har lite ont där. Vad är det som har ont? De har börjat... Korvarna. Ja, korvarna har ont där. Den där har kanske ont. Ja, för de har bränt sig. Ja. Så att de blir färdiga nu. Okej. Okay. Jag tycker att vi ska släcka lampan. Okej, okay, så vi släcker lampan. Vad gör man sen då? Men vi tänder lampan, Filip. Nej. Men Filip, nu ser vi inte. Hörni, kolla här. Ni kan få... Nu så ska vi hälla i pastan, korven och äggstamningen. Okej. Okay. Jag är någon. Ja, Sonjas korvarna. Snart ska vi hälla i det här. Och det där. Var det långt? Jag hittade korvarna. Den här är korvar. Ja, men de ska vi inte ha i maten, va? De som har legat på golvet. Jag tänkte lägga dem här, menar jag, pappa. Okej. Okej, okay, halva, halva, Filip. Korvar. Vänta, Filip. Oj, jag måste sticka igen med den. Ja, gör det. För jag hittade en vegetarisk korv. Jag hittade en vegetarisk och en vanlig korv. Vad ska du göra med den då? Jag lägger dem bredvid de andra. Okej. Okay. Oj, där var det en korv till på golvet. Jag bara flyger korvar. Mina mer korven. Oj. Vad gör vi med det där? Pasta carbonara! Kanske det, ja. Inte nu. Så jag tänker gå och titta på tvn. Va? Ja. Den ser bra ut. Ja, vad tycker du då, Filip? Ganska bra. Tack för tvn. Tack för tvn. Blä. Okej, okay. Om vi ska betygsätta maten då. Hur många poäng får den? 100. Okej, okay. Du då, Filip? Miljarder. Ja, smaklig måltid då.